egentligen därför att jag inte var tillräckligt bra på tennis. Jag ville bli Björn Borg efter jag hade suttit och tittat på Wimbledon-matcher och stod och tränade hemma och spelade mot garageporten som han gjorde också. Men jag hade inte det där sista för att få det att funka med tennisen. Medan jag samtidigt stod och spelade bakom nacken på ungdomsgården när jag var 14 eller någonting. Så jag hade väl någon fallenhet som, ja, för att lira gitarr helt enkelt. Så det blev det. En skiva som jag brukar komma tillbaks till om jag kör fast och tycker att jag måste få lite gitarrinspiration, då är det ofta, eller då har det många gånger varit Jeff Beck, John Hammer Group live, som jag tycker är jävligt häftigt gitarrspel och bra sound och sådär. Den är inspirerande att lyssna på. Jag hade många gitarrister från början där som man lyssnar på. De flesta faktiskt spelar på Strater av någon anledning. Men det är inte Jimi Hendrix som var den huvudsakliga som många verkar tro, utan mer Richie Blackmore och i synnerhet Made in Japan och det där. Då satte det sig någonstans grundtonen för hur jag tycker en bra Fender ska låta. Väldigt random har det varit när jag har övat. Går in i korta perioder när man tänker att nu ska jag bemästra någonting och så gör man det och sen kommer något annat i vägen och så blir det en paus igen. Ungefär som om man ska gå på någon gym eller något. Det enda tipset är väl att man kommer ingen vart utan att spela. Spela mycket, spela med många, lyssna på andra gitarrister, sno från andra gitarrister. Ja, sno utav helvete.